Okej, Samuel. Välkommen hit. Du är idag för att du ska svara på några frågor och allting kommer gå igenom en lögndetektortest. Vi kommer gå igenom reglerna och ställa några kontrollfrågor så att den här kan ta reda på ditt kroppsspråk, din puls, andning och så vidare. Och den här kommer att se om du ljuger. Under detta test så vill jag att du sitter helt stilla. Yeah. Du svarar endast på mina frågor och mina frågor endast. Så förrän jag säger till så ska du inte svara på någonting. Det här testet kommer att se ifall du ljuger eller att tala sanning. Så att jag vill att alla frågor jag ställer ska du svara helt sanningsfullt på. Det är viktigt att du sitter helt still och endast svarar på de frågorna som jag kräver ett svar på. Jag vill inte att du liksom försöker röra dig så mycket, alltså så här, du ska helst inte röra dig alls. Och försök att liksom inte skratta eller så här efter en fråga, för det kan störa liksom frågeställningen. Känner du dig redo? Ja. Min första fråga till dig är, gillar du att vara en offentlig person? Ja. Har du någonsin varit i fight med en känd person? Ja. Har du haft sexuellt umgänge med fler än 5 personer? Ja. Ser du dig som mycket bättre än alla andra? Nej. Har du någonsin köpt följare? Ja. Anser du dig vara bäst på CS av alla dina kompisar? Ja. Det var värre än vad jag trodde. Tror du på det övernaturliga? Ja. Har du någonsin begått ett brott? Ja. Umgås du endast med Samuel för clout? Ja. Umgås du med Samuel endast för att han är känd? Nej. Gillar du alla dina vänner? Ja. Har du någonsin köpt följare? Nej. Har du någonsin varit otrogen? Nej. Ser du dig själv som Sveriges bästa YouTuber? Ja. Kissar du i duschen, bror? Ja. Finns det någon i ditt kompisgäng som du verkligen inte tycker om? Nej. Tycker du att ditt könsorgan är betydligt mycket större än majoritetens? Ja. Har du någonsin dragit ladd medan du jobbat på nattklubb? Nej. Är Nocco din favoritdryck? Ja. Finns det någon i ditt kompisgäng som du ogillar? Ja. Och nu till en fråga som står mig väldigt kärt. Till er som inte förstår, jag och Kasper var på Rådos för 2 år sedan, ungefär 2,5 år sedan. Och en morgon när jag vaknade så var det lite fläckar på mitt lakan i min säng. Och jag har alltid velat fått svar på ifall han har lagt en liten nutt i den sängen. Och nu så tycker jag att det här är en perfekt fråga och en perfekt tid att ställa den. Så Kasper, nuttade du i min säng på Rådos? Nej. Har du någon fråga du skulle vilja ha en förklaring på? Eller ge en liten förklaring på? Ja. Kan du dra igenom alla frågor igen? Då har vi den första frågan där frågan gällde. Gillar du att vara en offentlig person? Ja. Där du svarade ja. Ja. Det är sant. The machine has detected irregularities, så stod det för Samuel också, vilket betyder att testet är färdigt. Mm. Då har jag en fråga till dig. Skulle du vilja att du... Jag kommer berätta upp alla frågorna, så kommer du få en chans att förklara dig på någon av dem, om det är det du vill. Den första frågan som jag ställde till dig var, ser du dig själv så mycket bättre än alla andra? Mm. Då svarade du nej, och det är sant. Mm. Testet är avklarat, men vi kommer gå vidare nu att gå igenom frågorna. Är det någon du vill förklara lite, så kommer du få chansen att göra det. Frågan jag ställde... Har du någonsin varit i en fight med en annan person? Då svarade du ja, och det svaret är sant. Vill du berätta om händelsen eller vill du att jag går vidare? Nej, jag kan inte berätta om det. Det var han hade bråk med en känd person som försökte råna mig, men jag tänker inte nämna namnet på personen. Sen har vi då den frågan som jag tror att du misstolkar. Som den inte har riktigt bestämt sig på om det var en sanning eller lögn. Ja. Och det var frågan, då missuppfattade du mig. Ja, men jag... Och den riktiga frågan, har du legat med fler än 5 personer? Och ditt svar till det är... Ja. Frågan jag ställde, har du någonsin begått ett brott? Svarade du ja på. Mm. Och det var sant. Ja. Dock, alltså, jag kan inte komma på ett brott. Jag sa bara ja. Alltså jag vet inte om det är sant, jag tror inte det är sant. Har du aldrig någonsin gjort, varit... Alltså jag har snott godis från affären tänkte jag typ. Ja. Tror du på det övernaturliga? Mm. Och där svarade du ja. Mm. Det är också sant. Ja. Anser du dig vara bäst på CS i detta kompising? Du svarade ja. Återigen så är svaret sant. Då kommer vi till frågan, har du någonsin köpt följare? Där ditt svar var ja. Likaså så är det sant. Får jag förklara mig lite på det här? Du kan få förklara. Jag tror jag hade... 3000 subs på YouTube. Och jag hade en vän som också på YouTube då. Han köpte följare. Alltså subscribers YouTube. Han köpte tror jag 500 stycken.
Och han fick 500 subs på typ en dag. Så jag blev avundsjuk på han och bara, fan, han kommer gå med. Så jag köpte också 500 subs. Jag fick 500 subs den dagen då när jag köpte det. Sen tog det kanske 2 veckor. Så fick jag 500 unsubs. Så det där var bottar som sen unsubbade av sig själv. Och det här var kanske, vad är det, 6 år sedan. Jag var typ 12-13 år. Men utöver det har jag aldrig köpt följare, likes, ingenting. Aldrig någonsin. Okay. Så jag ville bara förklara mig. Men, det fick du göra. Ja. Jag tror att det var bra att du gav en förklaring. Uff, jag har varit ärlig här alltså. Umgås du endast med Samuel för clout? Och där svarade ju du ja. Ja. Och maskinen säger att det är en lögn. Ja, men då... Det är bra. Mm. Sen ställde jag en fråga där du sa, eller där jag sa, umgås du med Samuel endast för att han är känd? Och där svarade du nej. Och det svaret är sant. När jag ställde frågan, ser du dig själv som Sveriges bästa youtuber? Så ja. Svarade du också ja. Ja. Vilket lika så är sant. Ja, det är så. Det är sant. Det är sant. Va? Ja, okej. Okay. Alltså, grejen är... Alltså, ska vara helt ärlig. Eller, alltså... Ja, nej, du får köra. Alltså. Nej, okej. Okay. Jag tänker så här. Jag tänker så här. Alltså, jag kollar typ... Inte alls jättemycket på youtubers. I alla fall inte svenska. Det kan vara absolut om det händer någonting stort, du vet, så här, någon grej. Men alltså Gene, jag har inte värsting koll. Jag kollar inte så jävla mycket, så jag har inte så mycket mer. Och vet, när jag själv lägger upp en video, jag brukar själv kolla på mina videos och bara, fan, det här är kul att kolla på. Men det är för att jag själv har gjort det. Jag vet inte, men det är så här, ska vara helt ärlig, när om man tänker contentmässigt och grejer, då tycker jag inte att jag gör bäst kvalitet och idéer och är det mest aktiva. Så jag är liksom, jag förtjänar inte titeln Sveriges bästa youtuber. Men jag tycker själv att mina videos är mest underhållande. För att det är bra, att du är bra på det du gör. Att du ja, men nej, alltså, för grejen är, jag digger liksom, du vet såhär, gymvlogs och allt det där. Och du vet såhär, fan, det är inte jättemånga som gör det på YouTube. Nej, och speciellt inte Sverige. Nej, exakt, det är det jag menar. Så det kanske lät lite såhär, jävligt hybris där på ny nivå. Att jag tycker att jag själv är bäst liksom. Ja, nej, men det handlar ju också lite mer om att du har liksom ett, nej, men... bra självförtroende också, att det är... Ja, verkligen. Du är nöjd över det du gör. Ja, nej, men jag är nöjd över det jag gör. Och ja, nej, men tack. En som den inte riktigt har bestämt sig på här, det är om du någonsin har köpt följare. Det var asint. Nej, jag har aldrig köpt följare. Du har aldrig gjort det, aldrig någonsin. Alltså, jo, så här... jag tror faktiskt jag har gjort det till typ så här, det gammalt konto, typ så här, när jag skulle latcha typ på en typ så här. Just det, jag skulle göra en gambling-sida. På till CS med skins, och så köpte jag följare så här för att det skulle se legit ut. Ja. Har du någonsin varit otrogen? Och där svarade du lika så nej. Och det var sant. Gillar du alla dina vänner? Ja. Och där svarade du ja. Ja. Och det svaret är sant. Uff. Ja, men det, men, det känns skönt om det. Men jag tänker så här, alltså om jag inte gillar en vän, då är det väl inte min vän? Nej. Alltså, men, det är det. Men det kan ju vara vissa ibland att man har någon, alltså, gänget som man verkligen inte diggar. Ja, men jag skulle aldrig hänga med någon om jag inte gillade personen. Det skulle ju vara skit och nice. Det är bra, det tyder på att du är en ärlig person. Ja, ja. Sen ställde jag frågan, kissar du i duschen, bro? Det gör jag. Och då svarade du ja, och det är sant. Sen gick vi vidare till, finns det någon i ditt kompisgäng som du verkligen inte gillar? Och då svarade du nej, vilket också var sant. Då har vi också frågan, är Nocco din favoritdryck? Och då svarade du ja. Ja. Och där är svaret sant. Ja, alltså det är helt sjukt. Du har varit otroligt ärlig. Ja, det är det, sinnes. Till den frågan där vi alla typ fick ett litet sammanbrott. Mm. Tycker du att ditt könsorgan är betydligt större än majoriteten? Så där svarade du ja. Ja. Och det är sant. Har du snackat skit om någon i detta kompisgäng? Då svarade du ja, vilket även också det var sant. Är det någonting du vill förklara eller vill du bara låta det gå vidare? Jaha, alltså jag tänkte inte mer på... Det är bara lite så här skitsnack typ. Om nej, men jag tänkte inte mer på just det här kompisgänget, utan det finns ju... Att du har alltså, det till. Jo, alltså, men att du har snackat fler... om någon av oss. Aha, nej, inte någon av er, men det finns typ i typ andra kompisgäng som jag har haft, och man har typ beefat med varandra. Det har varit skitsnack. Ja, så har det blivit skitsnack. Men inte någon i det här kompisgänget, nej. Och sen så ställer jag frågan, finns det någon i ditt kompisgäng som du ogillar? Och då svarade du ja, och det är sant. Mm. Är det någonting du skulle vilja förklara, eller? Det kan jag inte göra, men jag kan faktiskt säga det, att det är inte det här gänget. Okej. Okay. Alltså, ja, men det, jag tror att det var det vi syftade på när vi pratade kompisgäng. Mm. Alltså, de som du menar det här i Stockholm, säger jag. Okej, nej. Okej. Och sen frågade jag även, har du någonsin dragit ladd medan du jobbar på nattklubb? Mm. Då svarade du nej. Det är en lögn. Nej, jag svarade, det är sant. Ja, och det var hela ditt test. Jag ljög inte på en enda grej. Jag trodde du skulle vara grävare frågan faktiskt. Är vi klara nu? Vi är klara med det. Vi är klara.
Jag tackar för mig. Tack. Tusen tack. Ja, jag var en riktig ärlig man nu. Det är inte helt ofta jag stöter på sådana i branschen. Så det är liksom, Ja, men jag ja, nej, men det här kändes bra faktiskt. Och det ska du ta med dig hem faktiskt. Ja, men det ska jag faktiskt. Det ska jag. Jag tackar för mig helt tack enkelt. Ja, då tycker jag, alltså du har ändå varit väldigt sanningsfull. Och det gillar jag. Det är kul med ärlighet och att du känner liksom, ja, att det var så. Så att Anton, då får jag tacka så mycket för mig. Tack så mycket. Tjena, tjena. Och sen till den frågan som jag anser för mig är den viktigaste. Mm. Nuttade du i min säng på Rhodos? Ditt svar var nej. Och det är sant. Okej, okay, men det känns ändå skönt. Men då undrar jag ju mest, vad var de där fläckarna? Ja, men jag vet inte heller. Nej. Och det var den sista frågan och vi är klara med ditt test, Kasper. Tack så mycket. Tack själv.